I lektion 8 ska vi då tala om en sjukdom som är beklagligt vanlig i de flesta i-länderna. Det är ju en sjukdom då som många är rädda för att insjukna i, och det är cancer. Och cancer är ju bara ett sjukdomsnamn, och det finns ju en massa olika cancersjukdomar, från leukemi till melanom till hjärntumörer och bröstcancer och lungcancer och prostatacancer. Och de är alla olika, har olika prognos, det vill säga olika då chans att klara sig från den. Och vården varierar också mellan de här 200 olika formerna av cancer som förekommer. På den här bilden från Cosmopolitan så ser ni en kvinna som då har avlägsnat vänster bröst på grund av bröstcancer. Och det här är ju någonting som en hel del kvinnor råkar ut för. Därför gör man ju i Finland den här bröstcancer-screeningen, alltså man gör de mammografierna och kontrollerar att har kvinnan då en påbörjande bröstcancer-tumör. Och om man hittar dem i tid så är det ju mycket lättare och mycket större chans att den här personen blir i liv efter diagnosen. Och nu är det ju som så att de här cancersorterna, de kan drabba alla. Det ser ni på den här bilden, det här lilla barnet här, så har troligen leukemi som är mycket, det ska vi säga, av cancerformerna hos små barn så är nog leukemi den vanligaste. Och vanligaste är det hos åldringar, som jag sa. Uppkomstmekanismen är ju en sån att om man då utsätter sin kropp, visst finns det ju en ärftlig tendens, man ärver en så kallad predisposition, en genetisk predisposition, och det där, om man då utsätter sig för så kallade carcinogener, alltså carcinogena ämnen eller föreningar eller faktorer, är sådana faktorer som förorsakar cancer. Och de förorsakar mutationer i vårt DNA, alltså arvsmaterialet, och därför kallas de mutagener. Så nu är det som så att kroppen kan reparera en stor del av mutationerna, men vissa mutationer går förbi kroppens reparationssystem, och de här cellerna börjar dela sig, det blir mera mutationer, och till sist så har vi fått cancerceller. Nå, om vi tittar lite på olika carcinogena föreningar, så det första som ni ser då, som inte är en förening utan det är då UV-strålning. UV-strålning gör skador i DNA och kan leda till hudcancer, alltså melanom. Röntgenstrålning, så när man tar röntgenbilder brukar man ju täcka med blytäcke personens gonader, alltså könskörtlar. Könsregionen brukar täckas så att inte testiklarna eller äggstockarna utsätts för den här röntgenstrålningen. För om det sker mutationer i de här gonaderna, alltså i könskörtlarna, så de mutationerna kan bli ärftliga. Kemikalier då, om man ser, så vi har cigarettrök då, både aktiv rökning, alltså att man själv röker, eller passiv rökning, det är att när man är i ett rum där andra röker, är lika farligt. Och cigarettrök innehåller massor med olika mutagener, alltså carcinogener. Sen har vi sådana hudprodukter, benzoylperoxid, så det är en vanlig beståndsdel i många sådana akneprodukter, så man borde inte heller använda sådana för mycket. Sen har vi nitrater och nitriter. Det här är nitrat, alltså sådana innehållande produkter, till exempel i hotdogs och andra processerade kött som innehåller mycket salt. Rött kött, så nitrater är någonting som är mycket skadligt för kroppen. Om man då grillar mycket på sommaren, så bränd grillad mat innehåller massor med carcinogener också. Sen kan man få det från via olika infektioner. Vi har till exempel Helicobacter pylori, alltså helicobacteren är en bakterie som förorsakar då magsäcksinflammationer, magsäcksjukdomar. Och den här helicobacteren kan då leda till magcancer. Humana papillomvirus, alltså HPV, är någonting som också kan leda till livmodercancer då. Och man gör ju så här, ta ju pappaprov, alltså man screenar i Finland det här livmodercancer hos kvinnor, och det är mycket viktigt att man går på de här testerna för att hitta det i tid. Så det här är de vanligaste carcinogenerna, och de ska ni kunna. Ni ska veta att cancer är en benämning för över 200 olika sjukdomar som alla har olika vårdplan och olika chans att klara sig då från.
No, om vi ser lite närmare på det här bra, ytterst välgjorda bilden som ni också har i boken, så ser ni att vi har en cell som exponeras, alltså utsätts för carcinogener. Då sker det en mutation i arvsmassan, alltså DNA. I den här dottercellen så korrigeras DNA och när den delar sig så får vi helt vanliga friska celler. Men i den här dottercellen så klarar inte DNA-korrigeringsmekanismen av att reparera felet och då förs mutationen över till de här kommande dottercellerna. Och de exponeras för mera carcinogener och då sker det flera mutationer. Och den här dottercellen har många mutationer i sitt DNA och den delar sig och nu bildas det så kallade cancerceller. Och de här cancercellerna, de växer på ett helt annorlunda sätt än de friska cellerna. Hur ska vi titta på strax? Nå, här har ni då vävnader från huden och här har ni nu en cancersvulst på gång. Och det här är alltså muterade cancerceller som förökar sig kraftigt utom kroppens egna kontroll. Det kallas cancertumör när den börjar tränga in sig i den här vävnaden och äter upp den här vävnadens riktiga celler. Och den här cancertumören växer till sist så stor att de här riktiga cellerna, här friska cellerna, blir mindre i antal och till sist börjar det lossa cancerceller som far med blodomloppet i andra delar av kroppen och bildar metastaser, alltså etäpesäkkeitä på finska. Och de sprider sig alltså via blod- och lymfkärlen och därför så är cancer så otroligt svårbotad sjukdom. Vissa former av cancer, speciellt för de här metastaserna, sprider sig sedan till hela kroppen. Nå, en cancercell, den förökar sig okontrollerat, som ni ser på den här bilden. Kroppens egna tillväxtkontroll har cancercellerna gått förbi och de förökar sig okontrollerat. De lockar blodkärl till sig också genom kemisk signalering så att det blir mera blodkärl runt cancercellerna så att de får mera syre och näring. De sprider sig i kroppen då celler lossnar och detta kallas så kallade metastaser. Och de här cancercellerna slutar aldrig att dela sig trots att kroppen kämpar emot. Och en elakartad tumör heter malign och så finns det också då godartade tumörer som inte är cancerceller. Till exempel fettknölar kan man kalla godartade tumörer. Och de är inte alltså lika farliga för de bildar inga metastaser och de kan man operera bort. Men de elakartade, alltså maligna tumörerna, så de är ofta det här tråkiga budet man kan få av läkaren. Orsaken då till cancer, så överraskande nog så, som ni ser, det är levnadsvanorna igen. Tobaksrökning och felaktig födovanor. Sen har vi då vad heter det, andra, så han alkohol, luftföroreningar och infektioner, som jag sa, helikobakterien och humana papillomviruset, HPV. Nå, riskfaktorerna för cancer, jag sa att det finns ju en viss ärftlig tendens. Man ärver alltså en genetisk ritning för cancer och levnadsvanorna avgör att sätts den här ritningen i bruk på eller inte. Bröstcancer har den absolut högsta ärftliga tendensen, medan lungcancer inte har visat sig ha någon ärftlighet alls. Men att om man röker förstås, då är ju risken mycket större för hudcancer och struphudcancer och läppcancer. Tobak och alkohol, en tredjedel av alla cancerfall beror på rökning. Här ser ni hemskt tråkiga fall av läppcancer och lungcancer är också vanligt hos rökare och struphuvudscancer är vanligast. Och alkohol, det ger igen cancer i matsmältningskanalen. Här ser ni en person som har rökt, det här är en obduktion, en död person som man har då skurit upp bröstbenet och visar de här lungorna, hur de ser ut hos en person som har rökt länge. Nå, en tobak innehåller otroliga mängder olika carcinogener, till exempel butan då från de här som man då sätter i de här tändarna. Kadmium är samma som finns i batterier. Så har vi hexamin som finns, det är barbecue lighter, alltså som man tänder grillen med. Så finns det nikotin som är en insekticid, alltså ett insektdödande ämne som man använder besprutar olika odlingar med.
så finns där ammoniak, toilet cleaner som att tvätta och vässa med. Och det finns alla möjliga andra carcinogener. Det här arsenik är absolut det värsta giftet som också finns i tobaken. Så rökning och levnadsvanor är någonting, så sluta röka om ni gör det, för det är verkligen någonting som är så otroligt destruktivt för vår kropp. Och det är ju inte bara lungcancer, utan det är också andra formers cancer triggas av rökning och alkohol likväl. Så genetisk arv, tobak och alkohol, kost och motion. En tredjedel av alla cancerfall beror på dålig kost. Och jag sa att äter man för mycket rött kött och för salta matprodukter så ökar risken. Grillning leder till polyaromatiska kolväten. Det är speciellt när det bränns eller man rostar bröd så blir det svart och det ska man inte äta för det är carcinogent. Nitriter som finns i maten kan omvandlas till giftiga nitrater. Till exempel finns det processerad mat som korv och skinka. Möglig och skämd mat. Man ska aldrig äta möglig och illfaren mat för de kan innehålla cancerframkallande föreningar, exempel aflatoxin som en viss mögelart bildar. Och aflatoxin är ytterst carcinogent. Fibrer från grönsaker minskar på cancerrisken, så äter ni mycket fibrer eller från bröd också så minskar det här då på cancerrisken. Och fysiskt aktiv livsstil alltid också positivt och minskar på cancerrisken. Så kom nu ihåg att rökning och alkohol är absolut de största orsakerna och dåliga kostval. Infektioner sa jag redan. Bästa två exemplen är helikobakterien som man kan få med dålig mat i magen och magsäckens slemhinna inflammeras och man kan få magcancer. Papillomviruset HPV smittar genom samlag och man kan få livmodercancer, livmoderhalscancer av det. Screenas som jag sa i Finland, man tar pappaprov. Vaccin har börjat faktiskt ges åt unga flickor och vaccin mot humana papillomviruset, det minskar ju risken för livmoderhalscancer. Och miljöfaktorerna sa jag redan, luftföroreningar, strålning, UV leder till hudcancer, melanom, radon, radioaktiv gas från berggrunden kan leda till lungcancer. Finns mycket i södra Finland, speciellt i Pajpis, Askola-regionen. Asbest från byggnader, gamla byggnader byggdes ofta med asbestgolv och det är en yrkessjukdom. Personer som jobbar med att avlägsna asbest från gamla byggnader kan få i sig asbestdamm och det är ytterst, ytterst carcinogent. Om man får diagnosen cancer så finns det olika vårdformer. Och den första formen är ju alltid operativ, alltså man gör en operation. Man avlägsnar den här cancer, svulsten, cancertumören, tar ut den. Men det blir ju alltid cancerceller kvar i det här området. Ibland får man ut hela, ibland blir det kvar rester. Och då måste man fortsätta, och annars också brukar man fortsätta med både cellgifter och ibland också strålbehandling beroende på cancerformen. Först opererar man, sedan ger man strålbehandling, alltså med laserstrålning strålar man de här cellerna så att de då ska dö ut, de sista resterna. Cytostatika är cellgifter och det är ju absolut den hårdaste cancervårdsformen. Och de här cellgifterna dödar ju också våra friska celler i kroppen och därför lossnar ju håret från huvudet, ögonbrynen, hela kroppen. Och det är verkligt tungt för kroppen. Här är ett litet barn som får cellgifter som då ska försöka bekämpa den här cancern som finns i det här lilla barnets kropp. Så kom ihåg att det finns operationer, strålbehandling och cytostatika cellgifter. Sidan 79 finns en jättebra uppgift, uppgift 2, som ni kan lite se på. Vad ska ni då veta om cancer i studentskrivningen och i provet? Jo, ni ska veta vad cancer är. Ni ska veta vilka olika cancerformer det finns, en 3-4 olika exempel. Ni ska kunna berätta vad cancer är och hur det uppstår. Ni ska kunna ord som mutationer, mutagener, carcinogener. Ge exempel på en 3-4 olika carcinogener, alltså cancerframkallande faktorer. Ni ska kunna berätta hur en cancersvulst uppstår, hur en cancersvulst växer genom att den lockar blodkärl till sig, går utanför kroppens egna kontroll. Och den börjar sprida sig genom metastaser med blod- eller lymfkärlen, så ska ni veta vilka är de vanligaste riskfaktorerna för cancer, generna och sen det som hur vi behandlar vår kropp genom tobak och alkohol, felaktig kost och för lite motion och infektioner som helikobakterien och papillomviruset HPV.
Sen ska ni veta hur man kan bota cancer och det är då operationer, strålbehandling och cytostatika. Det här var cancer och i nästa lektion ska vi tala om en annan folksjukdom som då är allergier och astma.